Hej och välkomna till vår första video. Jag heter Hanna. Och jag heter Elin. Idag tänkte vi göra en mukbang. Så glöm inte likea och prenumerera. Och dela videon. Och slå på notisklockan. Så det här ska vi smaka. Det är det här. Det Hanna sidan. Det är hamburgerdressing. Oj, nu ser man. Ja, sån där. Sån där. Så vi har aldrig smakat förut. Och det luktar väldigt äckligt. Men vi har vatten. Vi har vatten. Och vi har typ en spotthink eller spottskål. Så vi sätter igång då. Ja, ska vi starta med... Det blir hamburgerdressingen då. Inte den. Ja, det är den. Det här är hamburgerdressingen. Ja, och då är det den. Oj, vänta. Som vi tar nu. Ja. Den. Så, vi tar typ samma kläm. Fan, jag vill inte ha det här. Okej, jag är beredd med massa. Vänta, Elin. Okej, vänta. Den här är vägen där. Ja, det är den. Vi har den typ där. Nej, vänta. Nej, men jag kan inte. Ja. 1, 2, 3. Förlåt, jag är så känslig. Jag hatar sånt här. Det var fan inte så hemskt. Det var ganska gott. Alltså, Jag hatar majonnäs. Eller vad fan var det? Det var fan inte så äckligt. Det var ju gott. Nej, men fy. Nu är det... Men alltså, Hanna, spotta inte inför kameran. Nu har vi Ja, vad ska jag göra med det här då? majonnäsgrej. Vad ska jag göra med det här? Slicka. Vänta. Det är någon blå band. Aili malblolamolada. Förlåt om jag inte kan uttala det rätt. Aioli. Garlic and mayo. Ja, Nej, men vilken är det? Det är nästa. Fy fan vad äckligt. Jag vet. Det är så. Okej. Ja, Så ser ni? Vänta. det är någon sån här till pommes. Man ser inte. Pommes. Okej, Ja, men pommes fy. frites alltså. Ja. 1, 2, 3. Spotta åt sidan. Nu kan du äta sånt här. Det var faktiskt inte jätteäckligt. Jag trodde faktiskt det skulle vara värre. Men det är jätteäckligt. Nej. Sen är det Lidl. Det här är från Lidl. Men Elin. Det är någon chili-lök-grej. Det här kommer vara typ starkt. Ja, vi tar bara lite för det är så jävla starkt. Okej. Så 1, 2, 3. Smakar typ svamp. Jag hatar svamp. Alltså, Det var inte starkt. nej. Det var gott. Vänta. Jag får starka reflexer. Nej, men jag hatar alla av de här. Det är fan gott. Nej, det tycker jag. Jo. Nej, det tycker jag. Och okej. Sista är jag håller med fel. En sån här majonnäs. Extra majonnäs. Alltså det känns inte så jätteäckligt så. Ja. Vilken är det? Den här. Vad är det? Det känns jättekonstigt. Det känns bara hårt typ. Här har vi majonnäs. Okej, vi kör. 1, 2, 3. Varför är allt så äckligt? Det var inte jättegott. Men sluta vara så lugn med det. Okej. Så. Och Det var... ja, men Elin i slutet har jag en liten chokladbit. Vi ska smaka på 3. 1, 2, 3. Som Hanna kanske nu märker är det inte choklad. Jo, det är ju choklad. Men det är inte choklad. Va? Titta. Det är så här choklad. Men inuti är det inte choklad. Det var jättegott. Utan inuti är det mandarin. Va? Men... Menar du apelsinkrokant? Jag har ingen aning. Jag tror att du menar det. Det här. Ni ser, vi åt typ inte så mycket. För att det var jätteäckligt. Så det var Elin och Hanna testar mukbang. Det lät jättekonstigt. Jag testar Smakar olika typ dressingar eller något. Ja.
Så ses igen kanske typ nästa vecka. Kom ihåg att likea och så. Dela. Så, ja. Hej då! Hej då!